tryggheten. Och det stämmer faktiskt, anden sa tryggheten om den här platsen, och det är sant. Här gick jag ofta som ung tonåring. Jag smet iväg hit när det var panik. Och sen gick jag i skogen här ner till sjön eller havet. Och sen hade jag en egen plats som var min. Och jag kände mig automatiskt väldigt trygg där. Den här platsen använde jag väl inte hela mitt liv kontinuerligt. Men sen när jag flyttade tillbaka till Oxelösund för ett tiotal år sedan, när jag flyttade hem, då var det här en av de första platserna som var viktigast för mig. Jag också kände att det var panik och jag behövde fly ut i skogen. Ja, skogen har varit tillflykt för många män och kvinnor. Häradet, säger de här också, i århundraden. Man flydde ut i skogen och satt och var för sig själv efter ett tag. Fick man ordning på tanken och sen så vart man redigare med sitt eget tal och vågade gå tillbaks. Och så la man manken till att hålla sig som en vän med sig själv. Annars låg man illa till som en liten sven. Aldrig var något stort och värt själv. Jaha, en sven. Ja, det är väl en ung man då, antar jag, att de pratar om. Ja, det var andra som dök upp här och uttalade sig själv. Men det här är en fantastisk plats för mig än idag. Och sådana här platser kan omedelbart försätta mig i ett gott humör och inte i någon panik. I morse när jag vaknade så vaknade jag i, jag hade drömvärlden med mig väldigt länge. Den ville inte ge sig, den ville slåss och skälla. Inte så där överjävligt som det kan vara någon gång ibland, men den var envis. Den ville tjafsa med mig. Den ville inte ge sig. Och den avskyr när jag inte svarar tillbaks, utan bara sköter mig själv. Och den ska bara gnälla och skälla, gnälla och skälla. Styra och ställa, gnälla och skälla. Men här finns den inte kvar. Här är jag skyddad sen jag var barn. Och det är bara ett fåtal människor i mitt liv som har tagit med till den här platsen jag är på väg till nu. Viktiga personer var det då. Men jag berättade aldrig för dem vad den här platsen betydde för mig privat på den tiden. Men indirekt så gjorde jag det där i alla fall. För de vuxna på den tiden, de förstod väl att det inte var så roligt hemma jämt. Även om jag höll masken och var en spelevink. Spelevinker, säger andra här. Så förstod en del vuxna att det inte var så lätt i mitt hem. Även om det utåt sett var ett godkänt, vänligt hem, säger de. Ja. Första gången jag kom fram hit, då visste jag att jag hade kommit rätt. Jag hade aldrig varit här, men jag visste att jag hade kommit rätt. När jag var barn, då fick man inte vara en barnslig, omogen spelevink. Man fick inte säga någonting som lät korkat och obegåvat. Inte ens i min familj fick man göra det. För då var man ingen riktig karl. Så då hände det väl att jag gjorde bort mig då och då. Skrattade lite för mycket så någon var sur, förbannad och ville slå. Som andarna säger här. Och då vet man väl vad det här var.